Men ta det ju av skudjan spelar det inte syndra en roll. I vet ju det inte lyda synder eller standard det väl att han för allt som du säger. Det så förra kan Ja, det gör jag. Jag ligger inte 8 år som du säger. Inte år. Är alltid att bara som kväll komma med till mig barnen. Tackar för att jag har sagt om allskiparna och jag går be alltså ta målen mellan allskiparna och sjömanna. Bara nu kväll. Nu blir så teknisk. Vad är det? Nu blir så teknisk. Att som det att diskuteras inte till mäter och det är sån där sushi som inte där man man då känner och här så det vet inte du vet sushi är så det är också inte gärna för men hur ser det så diskussion om mat som är tar dem sushi just det. Jag äter det. Jag damer gott lax. Älskar lax, ja. Särskilt den förska laxen. Han är hemsens bästa mätare, ja. Men stora det är inte för en gång för äta förska mat, vet? Jo, det gör jag tog värre till unke det så. Jag sa pizzainer men alltså det rycker väl att bruka säga farskor det vill pizzainer. Ja, du har en uppskrift där som på pizza. Vad är det? Ja, jag planerar bruka göra pizza och med alla gamla ja, det var man. Ja. Ja, det var kvar på pizzainer, ja. Här är alla finaste, ja. Såna konto också där rankt dessa pizzorna ja Arnfrey. Ja, det var alla. Ja. Det var alla. Ja, tack kan det alla äta, ja. Bara till för så funnits det importeras har skramper som inte ligger och vad säger reklamerar vi att här alltså han säger ju såna sändning här såna hick nu hade det grövar. Hade det grövar. Ja, men Jag säger grövar, jag säger grövar. Så när du beit i ett inchefär. Ja, han säger inte han fel. Nej, är pur öjne vid en bandaner. En flott band, det är centrum band och så gott ut. Ja, då är det lite onkel. Men ja, touchly band och såna och som jag säger, man har gym va. Men är pur öjne vid damen där att man passar på att det förs med istället i mitten. Du måste damma alla förska med och sälja bara där och bara att äta förska med. Särsbekött och spipels, nej, inte bara halt. Oha. Nej, inte spike. Ja, det var halt galet. Ja. Rossar är till spipels och choppels och såna. Det måste man äta för ju. Det måste du äta. Inte du måste ta omdöme. Ja, alltså landsens mat för landsens folk. Då det är stoffer ute i förska maten som alla föringarna för att de kan leva här och bygga hemma så nöjast och äta de stoffen i nya ögon det som är ute i förska maten. Jag vill helst säga så att landsens mat till byggda folk. Aha. Helma men så vet ju tar man gång fitness och tränas ju upp i fitness där förr. Gott sagt. Inge, största bänken för att de första möten för kvar va? Nej, det är slash bench för. I rövrish. Men det går så inte allvar nu att det är som teenager bor i Grönland och tar hörde man alltid att Grönland där fick gång det blowprop eller något som helst och nu så säger att andra kvar kräft och blowprop var uppe till det och skift med varandra. Ja? Så det är kanske när vi ska huxa sådär vardom. Nu är det faktiskt rätt. Nu är det vi att liksom ända för häsfyr. För att det har saknat det. Jag var jag för en gång för saknat det kommer för att det har saknat det. Till ja, fast ju för alltså så sagt något till oss. För folk, så färdigt. Det är självt till att jag förstår att det är hittar till i vuxna färnansryck. Ja. Och så att man är inne på Facebook och pejla av alltså hon vill näkta på flera. Vet är så vi skårar hela för att. Inte gå att det sitt nästan att du är fåglingar och men jag saknar ja. Vad ser man sig till att det är jävla det blir stort där väl. Och det blir man har ju sagt att man har ser man en rikve
så säger hon själv bägge shit här. Åh Jesus, det svarta jag kan se det som alla säger. Men det är flott, ja. Det blivit censurerat inte först? Han har färnas ryck. Ja, men det är okej, det behålles. Men jag vet, jag blir så inte att du kommer där. Kan jag banna kolla som på? Ber vi där? Det kan vara, jag vet inte. Jag kan nu. Kan det här bjöa? Nu vet jag inte. Inte ber Så du. five flyer miljoner, jag vet inte. Om man eller under vatten kommer där. Det kan väl vara, men står på ett regn om, måste jag. Det är öl och stottle det är säkert. Jag vet på samma som såna så för det saknar det inte det är stått där vi ju. Ja, hvis jag ska vara helt ärlig så halvtid det här. Man får sakna det inte, ja. Det var gott. Det är otroligt stotligt, alltså, det man säga. Ja, men jag hade för vi ja. Men jag ser också men är väl som norringer tacka Hannamannen som tøym om man av kvann alltså höra en norring och soring. Ja, det är fantastiskt att det vira och vi är östen faststrot. Det är bara inte faststrot. Och han säger där Hannamannen. Nej, mistil. Vi är faststrot som sitter. Vi tror. Och två tre. Det är inte vi. Det är spännande. Det var lost men tack för Hanna folk att du tog om man höra på faststrot som sitter och Funnasla. Flott. Tack för. Ja. Det kanske finns ju sagt allt som du skulle säga. Du försöker som morgon till Sumpbjörn som en nutch dama anför. Ja. Dejligt och gott att släppa sora att du frisk i luften och släppa att det säger inte mer, ja. Så spännande att se för reagerar morgon. Säger inte det. Ja, nej, jag råkar ut här vill jag gleda. Jag kommer efter, det är upp nu. Och hunter hon inte jag glömma, kvältspår hon. Nu Ja. finns ju samma hårfärg som hunter hon. Så nu, det är det, ägaren, hunter hon. Att hunta här, ja. Lika vi. Ägaren, hunter hon tar ägaren lyckast, ja. Men för helt kanske du får få ännu fler tillbud från mannen ut att du kommer sura sålla ös. God vet jag vet inte. 80 miljoner och nu. Så jag är spänd, jag bara ju. Spännande. Ja, men i allt vi får runt där nu och vi får tacka som fack någon det kom och från live i kväll. Här är rast 2. Inge Sørensen och Sonja Johannesen och Arne Jensen. Tusen tack för att du kom. Så tack.